Fan, vilken jävla puma. Nej, men vad fan. Jag skojar ju. Skitkul. Nej. Tack. Ska den höra upp nu då? Det mesta tyder ju på att hon har gett sig av alldeles frivilligt. Okej, så vad gör vi? Ingenting. Bruden är 18. Bruden är 18? Tjejen då? Ja. Hon har ju försvunnit förut. Ja, men slå vad om att hon dyker upp inom ett dygn eller två. Ja, du slår vad om det. Ja. Hade du tänkt likadant om det var en man som var 45 eller? Nej, vad fan, det är väl en helt annan sak. Om det där nu. Ja. Som jag sa, alltså, det mesta tyder på att hon har gett sig av över egen vilja. Men jag tycker ändå att vi följer rutinerna med dörrknackning och mobil. Ja, ni vet vad jag menar. Vad finns det för frågetecken då? Hennes pappa bland annat. Det var någonting där som man inte tyckte riktigt stämde. Vad sa du? Familjen kom från Irak, sa du? Ja. Så det kan ju finnas någon okänd svensk pojkvän. Mm, så det skulle vara någon slags hedersbrott, typ. Det var en tanke. Mm, det var en tanke. Mm. Men en jävligt dum tanke, tycker jag. Jaså, varför det? Du utgår från att de är muslimer, eller? Ja, men vad fan är de inte det då? Ja, jag vet inte, men med ett efternamn som Dano och en dotter som sjunger i en kristen kyrkokör. Ja, men det är en tanke. Mm. Jag vaknar på fel sida. En jävla god lunch, alltså. Du, kolla vem som har 070-775-8636. Johan Rasmusson i Helsingborg. Okej, okay. Han har ringt Miranda Dano 38 gånger. Ja, under 3 dagar. De flesta obesvarade. Okej. Okay. Få fram adressen. Du, jag menar inte att kritisera dig så förut. Ja, men det gjorde du. Och med detta. Ja, men ändå. Du har alltid stött upp på mig sådär, så. Det är mitt jobb. Jag är inte så van med det, va? Varför? Det bara är så. Johan Rasmusson? Ja. Hej. Vi har några frågor rörande Miranda. I dalens famn nu doftar äng och lid. Kom med på vandringsfärd. Har Miranda hört av sig? Nej, tyvärr. Men vem ska ta Miranda sol ikväll då? Vadå, hon kanske kommer tillbaka? Ja, men jag menar om hon inte gör det. Bea har rätt. Vi måste faktiskt bestämma det. Jag vet vem Beas förslag är. Hon själv. Jag tänkte annars att Lina kunde ta solet. Vad tror ni om det? Ja, visst. Okej, okay. Bra. Vi ses klockan 6 för bussen. Vad har ni för relation? Ingen. Ingen? Ni var väl ihop? Ja, men nu är det slut. Hur tog det slut då? Men vad fan har ni med det att göra? Vi frågar och du svarar. Ja, jag vet inte, jag tröttnar väl på henne. Är det därför du har ringt 38 mobilsamtal till henne under de senaste 3 dygnen? Vi behövde väl prata ut. Om vad då? Det är för fan vår en sak. När hade ni kontakt senast? Ja, 2 dagar sedan kanske. Vad gjorde du igår kväll? Nej, inget. Jag var hemma. Ja. Ensam, eller? Ja. Kanske man inte får vara, eller? Ja, visst. Mm. Du, tar det här och om du hör av med andra så kontakta oss. Bra. Tack så mycket. Okay. Du, förlåt. Jag tänker på Mirandas föräldrar. Känner du dem? Nej. Okej. Då håller vi kontakt, va? Mm.